Oh, hej, nu är vi tillbaka här i skogen och ska filma lite mera och se om det kommer fram då. Precis, det är lite intressant ställe faktiskt. Ja, yep, let's go. Så nu kollar vi. Här var det någonting. Här, det blir så tungt. Direkt och så när man kommer utanför så går det över. Det är märkligt. Det är inte lika läskigt som på kvällen, men obehaget kvarstår ju. Ja, det gör det. Vad var det där? Var det någon i skogen? Vet inte. Det var du som var igår kväll. Det är någon som kom som vad göra på mig. Men gud vad otäckt. Men igår hörde jag ingenting, men nu. Var det någon som ville nå? Vill du ha kontakt? Det var coolt, häftigt. Något nytt. Här kommer samma undersökning. Kommer vi sätta igång den här apparaten som gör att du kan prata. Du kommer väldigt gärna fram och prata med oss. Vilka störningar. Ja. Jag ska få... Hej. Är du här nu då? Vi skulle så gärna vilja prata med dig. Kan du säga vad du heter? Jag ska inte gråta.
Den är bättre. Hej hej, är du här? Det var svårt, men jag tyckte du sa hej. Vad hette du? Ja. Ja, vad bra. Kan du komma lite närmare? Var är du någonstans? Är ni vid stenarna idag? Mm. Är ni här omkring i skogen? Vi hör inte riktigt vad ni säger faktiskt. Där brukar den inte låta, det är som något statiskt. Mm, jo. Den har aldrig låtit så här förut. Det vore trevligt om ni kom lite närmare och pratade lite tydligare. Ja, ni är ju här. Ni hör ju det. Det där är märkligt. Vem är det som stör ut den här då? Kan vi sluta med det, tack? Det verkar vara någon som vill försvåra för kvinnan att komma fram. Ja, jag tror jag inte det. Jaha. Ja, närmare du. Hej. Är barnet här också? Nej. Sa ni en till eller vad? Jag tycker ju vad det var. Mm. Så hon hjälper jag. Ja, det lät mig lite. Ska vi hjälpa dig? Jag frågade kvinnan. Vill kvinnan att vi ska hjälpa henne? Ja. Mm. Barnet då? Behöver barnet också hjälp? Ja, hon är otydlig. Nu hörde vi din röst lite tydligare, det var bra. Åh, oh, jag förstår. Jesus. Kan
Kan du säga vad som har hänt här? Försök komma fram tydligt och säga vad som har hänt. Kan du säga vad de har gjort? Jag tycker hon sa hemskt. Jag tycker hon sa hemskt. Vänster? Vems vänster? Min eller Månas? Kan du säga det en gång till, är du snäll? Du som stör apparaten, kan du sluta? Är det min vänster eller Monas vänster? Vi tackar här så länge, så kommer vi tillbaka hit sen. En stund. Gud vad det ser. Mm. Konstigt. Den ska låta sådär. Mm. Det är precis som att han inte släpper fram kvinnan som vill vara. Ja, precis. Det är exakt så. Man får ju den känslan. För hon är ju då här. Det har man ju då tydligt när hon säger att ja, när man frågar. Ja, man... Jag tänkte att vi skulle prova att gå dit då. Vi kör efter sidan där borta. Du var väl ganska nyfiken där borta på det värsta, eller? Jo, jag var nyfiken. Nej. Det är ju bara en grop. Vad konstigt. Vad fasen. Gå fram och så ska filma där nere också.
Tillbaka om det går bra. Är det okej? Är du välkommen tillbaka och prata? Ja, nu var vi färdiga för denna gång för det börjar vara lite kyligt. Men man får ju alltid så fina svar här. Vi ska lyssna och höra. Vi har lite att göra. Ja. Tack för denna gång. Hej. Hej då.